kommer fram till panelsamtalet och då har vi de agerande Niklas Lindberg, bibliotekschef i Västerås, Katarina Isberg, bibliotekschef i Helsingborg och Sofie Samuelsson på Regionbibliotek Stockholm, utvecklingsledare och Anja Feldreuter, biblioteket i Mjölby, ska föra ett samtal om det som har kommit in. Sen hade det kommit frågor, Birgitta, också. Har de fått dem av dig? Eller kommer du att ställa dem lite sen? Niklas har fått det. Jättebra. Då sätter vi igång. Välkomna. Tack. Och jag har bett Birgitta hålla lite span på de där frågorna som har kommit in på sms. Vår ambition är att vi ska se till att alla de på något sätt kommer upp. Men det kan ju vara så att de blir besvarade under samtalets gång här uppe. Så att jag har tänkt att vi börjar inte med dem, utan vi börjar med att få igång paneldeltagarna lite grann. Och så håller du koll på om frågan med det kan anses besvarad. Eller om det är så att vi inte har kommit in på det överhuvudtaget, och då spelar jag in dig. Så skjuter vi in frågorna som du har fått på sms. Och så får man såklart avbryta och komma med synpunkter och frågor och funderingar liksom till gänget som sitter här uppe helt live också. Man måste inte smsa Birgitta. Utan det går alldeles utmärkt liksom direkt också. Det jag hade tänkt att börja och att vi skulle resonera kring. Det är eftersom vi bibliotekschefer som stod här på scenen gav en ganska samstämmig bild kanske ändå. Och det är ju lite tråkigt. För att det blir då är det perspektiv som saknas. Så att det tänkte jag att det skulle vara vår liksom första gemensamma reflektion. Så att säga. Vems perspektiv saknades egentligen nu idag när vi stod och pratade? Liksom, eller vilka perspektiv saknades? Och hur ska man tänka kring det? Så att det var första utmaningen för oss. Vem vill ge sig kast och börja? Det var uttömmande. Ni har förutsett alla perspektiv. De som känner sig kränkta, tänker jag på, av en lilla hjärta till exempel. Mm. Så då är det ju svårt att komma med att ja, men vi har fri åsiktsbildning här på barn. Ska vara framme. Jag tycker det är ganska svårt. Och också svårt när man tänker att vi alltid gör ett urval. Det är inte något nytt att vi gör urval, utan det har man väl alltid gjort. Frågan är ju hur, kanske. Mm. Det var väl ett perspektiv som jag kanske saknar. Och vems åsiktsfrihet och yttrandefrihet pratar man om hela tiden också? Jag tänker på våra prioriterade målgrupper. Hur får de möjlighet att bilda sig? Och det skulle ju vara att vända på frågan lite grann, tänker jag. Att inte haka på alla de här mediegrejerna när vi tar bort böcker eller program. Det ska man ju också samtala om. Men det här är också, hur värnar man allt det här? Hur kan man samtala liksom, och göra sig redo för också för sådana där debatter då? Förstår ni? Ja, tack. Om vi hakar på, eller vill du säga någonting, Katarina, om just den? Ja, alltså jag tänkte som fortsättning på din fråga att det handlar ju väldigt mycket om de som tycker att vi ska göra ett hårdare urval än vad vi gör. För det finns de som tycker det, att vi är alldeles för släpphänta eller att fri åsiktsbildning får ett högre... är en högre faktor, en viktigare faktor än till exempel hets mot folkgrupp eller andra aspekter. Och det är ju fruktansvärt svåra frågor att svara på. Men så där finns det ju faktiskt olika åsikter om det. Och den kommer ju fram mycket nu när biblioteksföreningen diskuterar huruvida man ska skriva på eller mot Nya tider och bokmässan. Och hur påverkar det då oss som bibliotek? Och vilken ståndpunkt har vi i den frågan? Vill du säga någonting annat? Annars hade jag tänkt haka på en fråga utifrån det som Sofie sa. Men vill du säga någonting om den här första vändan? Nej, jag tänker bara att jag håller med. Det är de perspektiven som ni för fram som saknas. Och jag tänker också den här reflektionen kring när vi inte har samma kontroll över mediebeståndet eller vilka böcker eller åsikter som finns, hur vi förhåller oss till det och hur vi ser till att visa på andra sidor i våra evenemang eller
på andra plattformar som vi har. Den frågan tänker jag ha till där. Mm. Är det någon av er som har någon reflektion kring det? Liksom den här, ni har ju blivit utsatta för ett ganska inte mainstream kanske inte. I vissa avseenden så känns det nästan som att man är fri åsiktsradikal på något sätt. Ja. Men så jag vet inte om den är mainstream, men den har åtminstone varit ganska samstämmig. Är det någon av så, och ni har ju blivit utsatta för den här samstämmiga bilden. Är det liksom någon av er som har reflektioner kring det eller har som tänker så här, men nu jäklar måste vi ha fram en annan syn här, för den är jätteviktig för er, tänker jag. Vi kanske redan är förlorade på våran ståndpunkt, men den här dagen är ju liksom, den är också till för er i Göta biblioteken att reflektera kring de här frågeställningarna. Birgitta, en fråga till dig Niklas, men till hela panelen då. Ja. Tiotusenkronorsfrågan. Var går gränsen för neutraliteten? Kan, bör eller måste icke-demokratiska element, nya tider, nordisk motståndsrörelse, beredas plats i den fria åsiktsbildningens namn? Ja, ska jag börja med att svara? Ja. Jag vill återgå till det som jag visade som en av mina bilder med min utgångspunkt. Om startpunkten för diskussionen är nya tiders liksom egna vilja att bli synas, höras, läsas, så skulle jag kunna säga att det skulle inte beröra mig överhuvudtaget om jag var bibliotekschef. Att om nya tider vill finnas på mitt bibliotek för att de själva vill det, så skulle inte det ha varit en faktor överhuvudtaget. Men om det däremot var så att jag upplevde att det fanns ett stort behov hos bibliotekets besökare att få ta del av vad nya tider skriver, för att man vill bilda sig en uppfattning, för att man vill förstå vad de menar, för att man vill ta del av en debatt som pågår om vad nya tider är eller inte är och vad ska jag tycka om det, då skulle jag kunna tänka mig att nya tider ska finnas på mitt bibliotek. Så att det var det här jag pratade om, liksom, vilket perspektiv ska man ha? Om jag har liksom biblioteksbesökarnas vilja att informera sig och bilda sig en åsikt, det skulle ha varit min utgångspunkt. Då kan man säga att då finns det, i det perspektivet finns det i princip för mig ingen gräns, förutom lag. Man får inte hetsa, man får inte uppmana till brott. Och vi har diskrimineringsgrunder och sådana saker. Där får man inte göra det. Och då ska ju inte vi heller vara en arena för att sprida liksom olagligheter. Så skulle jag ha svarat på den frågan, tror jag. Så då finns det en gräns, och det är den lagstiftning vi har. Sen ska jag lägga in en sån biskop Rask-grej. Som lagen just nu ser ut. Och då vill jag liksom dra den här perspektivet till den här bibliotekschefen i Ryssland. Som har blivit fängslad för att hon har spridit antirysk litteratur. Då kan man säga så här, ja, det är en lagstiftning som styr det. Och då är jag inte så säker på att hon har gjort fel, som har liksom spridit den här litteraturen. Och då är vi tillbaka till våra etiska regler som finns. Och där står att om vi hamnar i konflikt mellan låntagarens rätt och våran arbetsgivares regler eller lagstiftning, så ska vi alltid sätta låntagaren eller besökaren i första rummet. Det är någon sorts liksom etik om civil olydnad. Skulle jag vilja påstå. Ja, det var ett långt svar. Mm. Jag tänker ju säga att det handlar ju om informationstillgång. Det är ju där vårt ansvar ligger. Så att sprida deras budskap, som Niklas säger, för att de vill det. Det är inte av intresse, utan det är tillgången till information som vi ska värna. Och i det så ligger ju också tillgången till kunskapen. Och vi var ju inne på det lite grann på förmiddagen. Alltså kunskapen, faktan. Vad är det som är sant och vad är det som inte är sant? Kan vi verkligen... Så vissa saker är det ju lättare att säga att det är falsk fakta. Men annat kanske är svårare. Sen är jag ju lite rädd. Vad är det för krafter bakom? Vad är det för krafter som försöker påverka oss till att i tillgång till fri information få in detta på biblioteken? Den är oroande. Men lika oroande tycker jag faktiskt att höstens förslag från ett parti som vill att biblioteken i Sverige bara ska syssla med svensk litteratur. Den vill jag nog hålla ögonen lite grann på. Och den kan jag också se
Att det är en sån grej som kan påverka oss i framtiden, beroende på vad vi gör idag. Jag tänker lite hoppa på det du säger där om det här förslaget som kommer höstas. Jag tänker att när man diskuterar den här typen av frågor som du pratade om, nya tider, skulle de få vara på ett bibliotek och prata ifall det finns besökare som är intresserade av att höra vad de säger. Vi skulle kunna tänka oss ett parallellt universum där vi har en annan politisk majoritet än den vi har idag. Kanske det skulle kunna vara betydligt invandrarfientliga krafter som styr Sverige om ett par år, man vet inte. Då skulle det kunna vara frågor som, ska en humanistisk vänsterrörelse beredas plats på biblioteken? Och har vi sagt nej till tvärtom frågan idag? Hur säger vi, hur kan vi stå upp för den andra frågan i framtiden, om ni hänger med hur jag menar? För det är lätt att säga nej, nya tider vill vi inte ha på våra bibliotek. Men om vi har en annan politisk majoritet, vad skulle vi säga då? En vänsterhumanistisk rörelse? Ska vi säga nej till dem också då av samma principer? Mm. Någon mer? Nej, jag tänker på, lite får man ju tänka på det här med mänskliga rättigheter, tänker jag. Alltså vilken människosyn och alltså de andra rättigheterna som vi har, vad man står för och så. Men sen tänker jag, ni är ganska säkra, håller med om vad ni tycker. Jag tänker på, och har kanske också hunnit fundera eller kunnat, haft möjlighet att fundera så att ni har bildat er en uppfattning. Men jag tänker på alla andra som jobbar på bibliotek. Hur skapar vi så att de, man samtidigt får samtala om gränser till exempel för yttrandefrihet och fri åsiktsbildning. Så att man får stöta och blöta det väldigt mycket. Det tror jag är otroligt viktigt när man jobbar på bibliotek. Och sen också förlängningen för de invånare i det lokalsamhället där man verkar. Mm. Förstår ni? Att också ha det samtal utifrån. Så jag skulle vilja flytta fokus lite grann till det. Absolut. Vi går vidare, tänker jag. Jag tar fasta, för det var bra att du skapade en övergång kring den här balansen mellan olika typer av rättigheter. Mm. För vi kanske har också ganska entydigt eller liksom samstämmigt poängterat fri åsiktsbildning och den här artikel 19 i de mänskliga rättigheterna. Och där dyker det ju upp i debatten igen, ibland, att det liksom finns olika typer av rättigheter som man ska förhålla sig till. Och att de där då kan stå i konflikt med varandra. Hur tänker ni kring det? Just det argumentet att ja, men det där är en av rättigheterna. Och hur man ska vikta dem, det är liksom en pågående diskussion. Och vi kan vikta 19 högre och så vikta någon annan. Du kan inte något nummer, men 5 eller 12 eller ja, vilket nummer det nu kan vara. Och så kommer man liksom till en helt annan ståndpunkt. Att liksom, nej, men av det skälet så tillåter jag inte att ha det här utbudet på bibliotek. Hur ska man, har ni tänkt kring det? Jag har tänkt kring det och var väldigt glad att jag slipper fatta något beslut. För när man jobbar regionalt så behöver man inte det. Så jag kan komma med alla jobbiga frågor. Men har ni tänkt, hur förhåller ni till precis de frågorna du sa? Jag tycker att det är klurigt alltså. Men också väldigt spännande. För jag känner också att biblioteken kan ju verkligen göra någonting vettigt här. Genom att ha det här samtalet om olika rättigheter till exempel. Och bli superbra på det. Att kunna reflektera just ja, men hur ställer vi oss om vi byter här och den här rättigheten och så. Så om du har tänkt kring det, hur skulle det kunna komma i konflikt med varandra? Ja, men yttrandefrihet till exempel då, och mänskliga rättigheter. Det finns ju kommuner som säger att ja, vi sätter mänskliga rättigheter högre än yttrandefrihet när vi tänker här kring Lilla Hjärta till exempel, om den ska finnas eller inte. Som ett exempel. Som ett exempel, det finns andra exempel också. Ah. Och det låter ju bra. Sen har inte jag funderat så mycket på det. Sen lyssnar jag på någon annan, då kan det låta bra. Mm. Men jag tänker också, och nu känner jag att jag famlar över lite igen, men det var för Lilla Hjärtat. Ni får komma tillbaka. Men att just om man nu börjar censurera eller ta bort saker. Men vad händer då? Vad så slutet då? Du sa det några gånger. Men vad händer i slutet om vi tillåter allt åt andra hållet? Mm. Alltså, så. Mm. Också bra att fundera på. Är det någon annan utöver som vill kommentera just den där, hur man ska vikta olika mänskliga rättigheter mot varandra? Alltså jag tänker ju att, som du säger, man behöver ha en dialog kring det.
Men jag tänker också att vi går ju mer och mer in på att involvera användarna och invånarna i vår verksamhet. Och då kan man ju involvera dem även i urvalet och i dialogen kring mänskliga rättigheter. Så att, att fördjupa dialogen tror jag på väldigt mycket. Och att faktiskt förklara hur vi har tänkt. Varför har vi tagit in Lilla hjärtat? Varför har vi satt den i magasinet? Ja, bra. Det här går ju fint, fint. Ja. Just det här, tänker jag. Kan biblioteken ha en fostrande roll gentemot biblioteksbesökarna att upplysa om bibliotekets roll att främja demokrati? Som vi pratar om just nu. Alltså jag skulle nog vilja säga en lärande roll mer än en fostrande roll. Som knyter tillbaka till folkbildningen, där det ju mer, som jag ser det, handlar om lärandet. Det är min ståndpunkt. Anja? Jag tänker att vi pratar ofta om det, men att vi på biblioteken måste bli bättre på att kommunicera vårt uppdrag till våra besökare och till allmänheten. Om man bara ser på den här krönikan som vi pratade om tidigare, där det framfördes att bibliotekens främsta uppgift, eller enda uppgift, var att stimulera eller att upplåta rum för läsande, eller hur det formulerades, se till att det var tyst och att man skulle kunna läsa. Då kan vi också se det som att vi inte har riktigt lyckats med att förmedla vad ett bibliotek är. Tappar jag tråden lite här. Det är såklart att läsa en del, men vi måste ju berätta om de andra delarna. Jag tror inte att människor sitter sådär vid tacos fredagsmyset och pratar om bibliotekens demokratiska uppdrag. Det är nog bara vi som gör det, kanske eventuellt i det här rummet och inte ens alla här. Ja. Jag hänger på dig där. Det beror på vad man menar med fostrande. För det är också svårt. Man kan ju vara fostrande eller lärande då, som ett bättre ord, om man försöker förklara hur man har tänkt. Men gör man inte det, då kan man inte, då blir det inte transparent heller. Men det kan ju upplevas som fostrande eller lärande faktiskt också. Att man säger hur man har tänkt och hur man har avvägt och sådär. Så det är ju. Jag tänkte just det här med liksom, de olika rättigheter som man kan ha som människa. Att det kan finnas konflikter mellan dem. Så jag själv tänkt en del kring det där. Och hur ska man liksom förhålla sig till det? Och tänker att. Och det här är en provtanke, så den är inte färdig heller. Så kan det nog vara i den här frågan, så det är inte säkert att det är klart. Så här friskrivning innan man säger något. Jag tänker att det måste ju finnas andra yrkesgrupper som råkar ut för samma sak. Där man skulle kunna liksom också säga att här kolliderar olika mänskliga rättigheter, här kolliderar liksom, och att personer kan förkroppsliga liksom i sig själv, kan ju förkroppsliga motstånd mot mänskliga rättigheter. För det är ju inte så med mänskliga rättigheter att vi alla människor håller med om dem ens en gång. Utan det finns ju liksom människor som inte håller med om ett antal mänskliga rättigheter. Och det, för mig är det enkelt eftersom jag har en hustru som jobbar inom sjukvården. Jag har liksom lätt för att dra paralleller till sjukvården. Och tänker att läkare och vårdpersonal hamnar rimligen i den där typen. Så att säga att där deras främsta uppgift är att rädda liv. De värderar ju inte livet de ska rädda. Så att säga, om det är en nazist, en pedofil eller vad det nu är för någonting, så att säga, att de räddar liv. Och kan ju heller inte rimligen ställa till svars för vad den här människan sen gör med det där räddade livet. Utan de har ju förhållit sig till sin liksom, yrkesutövning, rädda liv. Och lite grann så där har jag sorterat för mig själv. Vi jobbar med fri åsiktsbildning och tillgång till information. Och då... Det är fokuset vi har. Sen kan inte vi kan inte få ta fullt ansvar för vad folk gör med den där informationen eller med den där åsikten. Så har jag tänkt kring den frågan. Men då tänker jag lite grann att sjukvården har inte uppdraget att jobba med demokrati. Att vara. Nej. Alltså demokratigörare eller möjliggörare. För då blir ju de där mänskliga rättigheterna på ett annat sätt, tänker jag. Hur gör man det bäst? Liksom? Ja. Det måste vi fundera över. Men då tänker jag samtidigt att i en demokrati så måste man ju kunna få hysa olika åsikter. Och för att kunna grunda sina åsikter så måste man ha tillgång till relevant information. Mm.
Och om man inte har den tillgången så då blir det ju inte någon demokrati. Så att någonstans så kan jag känna att den fria åsiktsbildningen och informationstillgången är så oerhört grundläggande i vårt uppdrag. Och i det så ingår det nog att ibland skaver det. Och det kan skava för mig i olika frågor och för Niklas i någon annan fråga. Det behöver inte vara samma fråga. Och att få bort allt det som skaver, det är oerhört svårt. Utan då tror jag vi mer behöver jobba med alltså främja tekniker, härska tekniker, bemötandet, den djupare dialogen. Att jobba med de frågorna. Förklara och förtydliga. Vara mer transparenta. Än att ta den enkla utvägen som jag ser att välja bort. Jag håller ju med, men jag blir lite så här motfattig bara för att känna att jag har fått en roll. Nej, men jag tänker så här, vilka är det som kan ha den här åsiktsfriheten? Alltså, om man känner sig kränkt i ett samhälle, kränkt på bibliotek eller inte vill komma in, vad har den för rättigheter då? Alltså, det blir ju, om man vänder och går vidare så är det... Och hur så, jobbar vi med det? Ja, precis. För det tycker jag är en viktig dimension av det hela. Hur jobbar vi med det då? För att, där tror jag i alla fall att jag har en idé om att det finns ingen begränsning av hur mycket åsikter som kan få plats i ett samhälle. Och jag tänker liksom, det finns inte 100% yttrandefrihet heller som liksom kan fördelas. Utan den är också obegränsad på något sätt. Men alla kanske inte har möjligheter att ta del av processer, vare sig för att bilda sig en åsikt eller för att yttra sin mening. Och där måste ju vi ha en jätteviktig roll. Så hur kan man jobba med det? För det är ju liksom ett annat perspektiv att förstå vilka är det som bildar sig åsikter hos oss. Eller liksom, vilka åsikter får synas och vilka yttrande får synas. Absolut. Ja. Hur kan vi jobba med det? Hur kan vi bli bättre på det? Tittar ni på mig? Det tänkte vi att det är ni knäckt. Jag tänker att där handlar det ju väldigt mycket om hur vi arbetar uppsökande och informerande. Eller informerande, men diskuterande. Att vi pratar med barn. Vad tänker de? Vad tycker de? Vad vill de göra på ett bibliotek? Att vi pratar med våra andra prioriterade grupper, nyanlända, människor med funktionshinder. Vad vill de göra på bibliotek och vad vill de ska finnas på ett bibliotek? Och med alla andra naturligtvis, men särskilt med våra prioriterade grupper som kanske har lite svårare att göra sina röster hörda. Jag tycker det finns väldigt många fina exempel, men nu tar jag på bibliotek, men nu tar jag ett som är från ett museum. Jag var på studiebesök häromdagen och då hade de haft ett projekt där barn hade fått rita sin bästa plats eller så, sin viktigaste plats. Och det var ett långt projekt och så hade det blivit jättemånga fina bilder, alltså flera hundra. Och satt upp det på museet, då har de ju först och främst fått äga det här offentliga rummet att få ha uppe sina bilder. Men sen kom det också fram att väldigt hög andel av de här bilderna var på den nya fotbollsplanen som var otroligt viktig för många barn i det här området. Och den här planen var ny, men den var också en risk för att den skulle få försvinna från kommunen. Och då kom också stadsbyggnadskontoret dit till den här undervisningen. Och de blev så otroligt påverkade av alla dessa här planer och förstått att det är så viktigt. Så planen är fortfarande inte borta, det kanske inte bara där barnens bilder här, men jag tror att det är viktigt att se, det tycker jag var ett bra exempel på. Men jag tänker också att någonting som vi faktiskt kan använda mycket mer, det är ju vad är det vi lyfter fram för litteratur, för att vi är ju väldigt västerländskt fokuserade och präglade i hela vår värdegrund och normkritik. Jag fick en ögonöppnare när jag började i Helsingborg och en av våra bibliotekarier, hon har disputerat i kinesisk litteratur. Så hon introducerade mig snabbt till att läsa mer kinesisk litteratur. Så sa hon, det är väldigt konstigt, sa hon. Kina är en av de största marknaderna för Sverige. Vi har väldigt mycket utbyte. Egentligen borde ju näringslivet läsa mycket, mycket mera skönlitteratur från Kina. Så jag satte igång och läsa kinesisk skönlitteratur och det ger ju faktiskt en helt annan dimension. Och det tror jag är en jätteviktig funktion för oss bibliotekarier, som de av oss som gillar skönlitteratur, att faktiskt jobba med det. Jag tänkte vi skulle släppa in några frågor från Birgittas telefon här snart, men jag tyckte det här
En spännande reflektion som jag gjorde nu utifrån det ni sa, som egentligen kopplar samman på en helt annan del av bibliotekslagen, men det är att vi ska vara anpassade efter användarnas behov. Ja, vad bra att du hojtar till. Men att vi ska vara anpassade efter användarnas behov. Och att de kan både vara uttalade och outtalade, tänker jag. Och att det finns det lägger ett stort ansvar på oss att ha koll på vilka som är våra användare och vilka behov både uttalade och outtalade de har. Och det där är ett fält som jag tror att vi behöver, kanske också just i det här med den fria åsiktsbildningen och informationsfrihetens namn, liksom ta reda på. Vilka är det som informationsförsörjer sig via biblioteken och vilka gör det inte? Så att det är en jätteviktig dimension. Tack. Ja, frågan på hörnet. Jag har inte tillgång till någon telefon, så jag måste köpa det med kvällistiska sättet. Härligt. Jag skulle uppskatta om vi pratade lite mer om hur vi tillgängliggör de här omstridiga medierna som vi ändå kom fram till att vi måste acceptera. Jag tänkte, det som fick mig att tänka på det i första hand var när vi visade den här posten från Landsplågan Islam, där vi har Adlibes beskrivning om äntligen norska boksuccén. Och då har ändå biblioteket på något sätt sagt att det här grejen ni ska kolla in. Det skulle ni gärna få prata lite om. Ja. Vad var frågan? Hur vi gjorde urvalet, eller? Nej, jag tänkte på andra saker. Hur man beskriver det i det fallet, om man kunde byta ut katalogposten från lite mindre beskrivning. Ja. För det är liksom marknadsföringstext som står vid den. Ja. I fritexten. Det har du ju alldeles rätt i. Det kunde man ju mycket väl göra på den, men då kanske man behöver göra det på många andra också. Så att det, men det är ju just det här att arbeta mer aktivt med sin katalog. Och det är ju också, just i den här så funderar jag på var texten kommer ifrån. För det verkar ju inte vara, det verkar ju vara försäljningstexten, och det är ju de vi får ifall vi tar dem från Svensk Bokhandel. Men vi köper våra poster från BTJ, och där brukar det ju vara mera objektiva beskrivningar. Så att jag är lite förvånad på den, så ska jag titta vidare på. För det är ju en av de saker som vi säger när vi pratar katalogisering för folkbibliotek, att vi behöver ha de här mer objektiva recensionerna och inte försäljningstexterna. Mm. Någon mer som vill kommentera just det? Då, Birgitta. Mm. Nu har vi Birgittas telefon som vill fråga. Nej. Birgitta vill fråga själv. Ja, oj. Nej, alltså jag vill knyta an till den där just. Man kan ju tänka sig att det kan komma många flera såna här böcker nu. Abortmotstånd, aborträtten till att slippa abort och försvar av pedofili och ja, alla möjliga saker. Vi vill ha fri porrindustri här i landet och så vidare. Alltså den här typen av debattböcker, de behöver inte vara felaktiga. Det kan grundas, man har tagit fram fakta och sen har man grundat sina synpunkter i det. Det kan vara delvis förvrängda fakta och så vidare. Vad gör vi av alla den här typen av kontroversiella böcker på biblioteket? Alltså skulle man kunna ha en avdelning alternativ fakta? Eller debattböcker? Eller, ja, jag vet inte riktigt. Jag tror att ibland så är vi lite tveksamma till det här att det ställs i hyllan som om det vore vedertaget på något sätt. Va? Ja. Det tycker jag är en oerhört intressant frågeställning. Som jag berörde lite grann när jag pratade om liksom att hur ska man klassificera viss litteratur? Jag vill också knyta an till det här som Birgitta sa. Och jag tänker så här, att det är väldigt viktigt att vi ägnar oss åt källkritik och att vi pratar källkritik och att vi pratar källkritik med låntagarna. Mm. Absolut. Källkritik och sökkritik. Jag lyssnade på Jutta Heider, en av forskarna vid Lunds universitets bibliotekarieutbildning i fredags. Hon lyfte just det här med att för biblioteken så handlar det inte längre bara om källkritik utan också sökkritik, för att där är vi väldigt dåliga på att se vad är det algoritmerna har rensat fram till oss som vi får fram i våra sökträffar. Och de befäster ju bara våran åsikt. Så att sök- och källkritik tror jag är... Hur gör man det på Bibblan då? Eller folkbiblioteket?
Alltså till exempel genom att ha boken bibliotekarie eller träffar, vi går ut till träffpunkterna med seniorer och kör. Vi har samarbete med IT-gymnasiet SeniorNet. Vi gör det även över disk. Så att det är ju ett mycket bredare referenssamtal som pågår i bibliotekslokalen nu än vad det var tidigare. När jag gick ifrån forskningsbiblioteken till folkbiblioteken så kände jag att just medieinformationskunnigheten som det ju handlar om, att den håller på att få ett rejält lyft inom folkbiblioteken. Och det är inte bara skolbibliotek och forskningsbibliotek som kan jobba med det, utan det är även folkbiblioteken. Så att den är, där behöver vi lägga mycket resurser. Vill du säga någonting, Anja? Ja, jag tänker på det som Kristina sa där om att vi måste jobba mer med källkritik. Jag tänker att vi kommer oundvikligen hamna i de här frågorna ett antal gånger om året för att det kommer ut böcker som vi funderar på. Ska vi ha de här i våra samlingar eller inte? Och jag tror det är viktigt att vi har de här diskussionerna i personalgrupperna för att man ska kunna bottna i ett ställningstagande. Men samtidigt tror jag att fokus kan inte ligga på samlingarna på samma sätt som det gjort tidigare, utan mer på att ta diskussioner med låntagarna eller besökarna, så vi ska säga. Och att visa på alternativ. Alltså både i vårt bestånd, att vi har liksom olika böcker som visar på olika saker i våra evenemang, att vi har evenemang som visar på olika saker och att vi hela tiden uppmuntrar till debatt eller reflektion. Jag tänker, för ibland när vi sitter och resonerar här så låter det ju som att man måste ha precis allting. Och liksom att varje bibliotek ska köpa in allt av allt, än som någon vill ha den eller inte. Och det där tänker jag att det där kanske vi behöver liksom prata lite grann om. För det var, knyter an delvis till din frågeställning, ska man liksom, hur ska vi göra med all den här litteraturen? Och jag tänker mig, och det har jag ställt mig frågan också, jag tänker det finns massor av den här litteraturen som vi liksom aldrig kommer att köpa in överhuvudtaget, och vi skulle aldrig komma på idén själva heller att göra den. När vi liksom gör vårt, vad ska man säga, dagliga urvalsarbete, så finns det mängder av de här böckerna som aldrig, ja, vi köper inte in dem, utan de uppstår i ett sammanhang, antingen att det kommer inköpsförslag eller att det plötsligt börjar bli folk som vill fjärrlåna dem eller liksom det, någonting, det kommer någon sorts input från något annat håll. Och det är ju vid det tillfället som man måste börja ställa sig de här frågorna, så att säga, att finns det ett behov utifrån den fria åsiktsbildningen och informationsfriheten att liksom köpa eller fjärrlåna? Och det fina i kråksången med det är ju att då får vi ju också en relation med den som lämnar inköpsförslaget eller liksom den som vill fjärrlåna. Och det öppnar ju också upp möjligheter för de här andra typerna av samtal. Jag tänker mig att om man har en låntagare som konsekvent bara vill lämna inköpsförslag om en viss typ av litteratur, och det spelar ingen roll om det bara är hästböcker till exempel, eller om det skulle liksom bara vara någon sorts främlingsfientlig litteratur, så finns det ju ett utrymme för liksom läsfrämjande arbete här. Att liksom påverka den här personens läsintressen bort från hästar eller bort från främlingsfientlighet. Så liksom då tänker jag, får man kicka igång och inte bara effektuera. För jag tänker, det är ett outtalat behov som finns av nyans i sitt litteraturintresse. Så där tänker jag att man skulle behöva liksom jobba lite annorlunda med liksom hur man hanterar kanske både inköpsförslag och fjärrlån, och ser det som att här finns det utrymme för en bibliotekarieinsats i liksom ett vidare perspektiv. Så tänker jag. För att kanske inte behöva köpa in så mycket av det där än som kommer, som fjärrlåneförslag eller liksom inköpsförslag. Och så, ja, så det var som min bild att nyansera. Jag tror verkligen inte att vi ska köpa in allt och ha allt. Och jag tror att man kan göra många saker för att inte hamna i den situationen. Så att mycket av det vi säger här tror jag också liksom befinner sig på ett väldigt principiellt plan. Mm. Och sen ibland så tänker jag att i verkligheten så kanske så att säga, de som mer står för att vi borde välja bort, och vi som står för den här principiella, som vi, i verkligheten så skiljer det sig kanske inte speciellt mycket. Det beror bara på hur vi argumenterar kring att komma fram till samma ståndpunkt. Ja. Men där tror jag också att just det här samarbetet som ni har, att faktiskt vara ett sånt samarbete, ger en styrka där. För det gör ju också att vi inte behöver köpa in 10x, en till varje kommun eller hur många man är. Utan det räcker kanske med en.
Och det är faktiskt också någonting att värna. Och sen är det ju som så, vi är inte ett forskningsbibliotek. Vi har ingen skyldighet att spara, arkivera. Det är bara KB och Lund som har det. Så att det är ganska skönt också, kan jag säga. Du hade någon fråga om... Med tanke på normkritiken och din... vad gör vi för att inte fastna i någon slags paralyserande ängslighet? Vi inte vågar göra någonting för att vi inte vet om vi gör rätt. Och sen i anslutning till det då, om vi gör, får de här lite mer komplexa frågorna som man behöver diskutera i personalgruppen, som utställningen i Mjölby. Kan det vara en fråga om resurser? Har vi råd? Har vi resurser i vår budget för att ta oss an de här komplexa frågeställningarna? Tid och resurser och diskutera de här frågorna i personalgruppen? Det var två intressanta frågor där. Vi börjar med normkritik. Frågan. Man kan bli rätt paralyserad, men det får man komma över. Och sen så får man ju också ha en förståelse för att mycket är situationsbundet, brukar jag tänka. Att just i den här situationen, så som vi är nu i den här arbetsgruppen och den kunnande, så gör vi så här och vi har använt de här. Att man också blir lite förlåtande i det, om man har använt ord till exempel som man inte tycker om idag, eller som man blir påmind om av någon annan, är diskriminerande. Och det bygger lite grann på självförtroende då kanske, att man ska... Men någonstans måste man ju börja prata och sen också titta på situationen. Just utifrån den här situationen så bedömer vi, och det tycker jag ni, när ni har pratat om era situationer just har gjort också, då bedömde vi så här, sen kan man ju reflektera över den sen och lära sig någonting på vägen. Allting kan inte ha generella regler, eller man kan inte vara supersmart på en gång, man får köpa det, att det liksom inte alltid blir så himla bra. Och att det finns någon som har sagt, som håller på med normkritik, hon heter Lotta Björkman, jag har läst det bara, att misstagens möjligheter, och den tycker jag är bra, att den här gången man gör misstag, att också man lär sig någonting på vägen och har med sig det. Mm. Var det svar på frågan? Ja. Och då tänker jag att misstagen, de är ju faktiskt knutna till resurser också. För att ju snävare personalresurser man har, desto fler blir... kan misstagen bli, för att det går så snabbt och man är så slimmade. Mm. Och det kan jag säga i de fallen som vi hade, att det var, blev lite för slimmat och lite för snabbt. Så att resursfrågan är jätteviktig, för vi måste faktiskt ha tiden att kunna prata och kompetensutveckla oss också. Det var ju en fråga om resurser där, och den kanske inte riktigt blev besvarad av det vi sa nu. Ja, jag tänker att man kan ju inte göra allting varje år. Att vissa saker måste vi göra hela tiden, vissa saker måste vi jobba med hela tiden. Men andra frågor kan man ju göra lite ryck i också. Om vi hade en tyckfrihetsvecka förra året, så behöver vi inte ha det detta året. När jag jobbade i Boxholm så hade vi en regnbågsvecka, det kanske man inte har varje år heller. Utan man får liksom... samla kraft och göra saker man tror på tillsammans i personalgruppen, och sen se hur det funkade och kanske göra någonting annat. Och lite som du var inne på där, att se liksom vårt arbete lite som ett pågående, en pågående diskussion. Mm. Att inte om vi gör på ett sätt nu att det var dåligt det vi gjorde innan, utan att vi testar och sen förbättrar vi det hela tiden. Lite så. Mm. Finns det någon skillnad mellan litteratur för vuxna och litteratur för barn? Är det vi diskuterar nu. Det är lätt att man drar sig till ett ganska principiellt plan, och så är det nog ganska lätt att man kan dra paralleller till liksom vuxenlitteratur och vuxna som ska gå in och förhålla sig till Julia Caesar eller liksom någon annan bok som finns liksom på vuxensidan. Men om man liksom går till barnlitteraturen, för många av exemplen som har kommit upp under de senaste åren i debatten är ju inte så ofta litteratur för vuxna. Och är det litteratur för vuxna, så tycker jag att de debatterna ganska snabbt i alla fall kan liksom hamna på någon sorts principiell nivå, och så kan man liksom hitta ur den. Men där det blir riktigt komplicerat, det är ju liksom kring barns litteratur. Jag tänker att det är lite svårt också, som Björn frågade mig tidigare om. Då pratade du om tv-spel med våld i, men det är lite samma med barnböcker, att gränsen blir ju lite mellan bibliotekets ansvar och förälderns ansvar. Jag tänker att barn ofta kan klara av ganska svåra böcker ifall de får en relevant diskussion kring dem, men om man bara sätter barn
att läsa en bok och sen att man inte får diskutera det eller på något sätt prata om var det här rätt eller var det här fel, då kan det bli väldigt fel. Och där kan ju inte vi vet ju inte hur barnens hemsituation ser ut, och därför blir vi väl ofta mer försiktiga, tänker jag. Men det beror ju också på om vi har en bokcirkel för barn, kanske vi kan vara lite mindre försiktiga, eller inte oförsiktiga, men att vi kan ta upp svåra ämnen. Men man får fundera på sammanhanget och vad som kan hända. Så jag tycker den här frågan är fruktansvärt svår, för egentligen så tycker jag inte att man ska göra någon skillnad. Men jag förstår ju också att det beror ju väldigt mycket på vilket hemförhållande man har. När mina barn var små så läste vi en bok som hette Det sitter en tiger i tekannan. Och jag tyckte den här var förskräcklig. Den kom från min mans barndomshem. Och den var överhuvudtaget inte könsneutral. Pappan satt i köket eller i vardagsrummet och skrek hela tiden efter vad är mitt te, vad är mitt te? Och så gick en och en ut och skulle leta efter teet. Så jag läste helt enkelt boken på ett annat sätt. Jag bytte ut text och bytte ut storyn ganska vilt. Och sen så läste ju min man den ibland. Och barnen, de sa ingenting. Och sen så när de blev stora så säger de att mamma, ni läste ju alltid den boken olika, du och pappa. Men varför sa ni ingenting? Så, nej, men det förstod vi ju att du läste den så ur ett mera liksom, en feministisk synvinkel. Och jag bara, de är ganska smarta. Nu hade jag ju pratat mycket liksom, om sådana saker med dem. Så att det kan ju påverka. Men lite grann förtroendet för barnens slughet måste man också ha. Så den där gör det lite svårare att säga då att nej, men det är klart att man måste agera ur ett vuxenperspektiv, ta vuxenansvaret. Det är ju liksom den andra biten. Så jag vet faktiskt inte. Jag är jättekluven i den frågan. Jag tycker den är jättesvår. Ja, jag tänker mig utifrån det där, vi fick någon fråga om man skulle vara fostrande eller lärande eller vad det var, så tänker jag att det här med barnkonventionen, att liksom vara väldigt väl förankrad och ha koll på den, blir också en väldigt viktig pusselbit. Att kunna ta en diskussion med en förälder som kan ha åsikter om vilken typ av litteratur barnen ska få tag på bibliotek. Och kunna liksom ta den diskussionen om barns rätt. Och det tänker jag att det kan vara svårt möjligen att göra det i förhållande till det barnens förälder. För att det kanske är så att vi hävdar en annan rätt än den föräldern tycker att barnet har. Så att det där blir en... Ja, det var bara att understryka liksom hur viktigt det är att ha koll på barnkonventionen. Liksom att känna sig rustad i att kunna ta den diskussionen också. För att jag tänker mig att barn har rätt att läsa viss typ av litteratur som inte är säkert att föräldrarna tycker att barnet ska läsa. Mm. Om det nu kan handla om religion eller sexualitet eller abort eller preventivmedel eller vad det nu kan vara för någonting. Och det är klart att barn ska kunna läsa om det på biblioteket för att få bilda sin uppfattning om det. Mm. Ja. Men man måste ju också vara beredd som... att när man jobbar på bibliotek att ta de här samtalen med barnen och också vad som är okej att säga och inte. Så, alltså, vad får man yttra om som inte diskriminerar? För det går ju gränser, har vi ju kommit överens om. Och jag vet, jag har en kompis som jobbar på Forum för levande historia, myndigheten. De utbildar ju mycket lärare i just de här mänskliga rättighetsfrågor. Det tycker lärarna som ändå känner barnen är väldigt, väldigt svårt. Hur man ska liksom... när ska man gå in och styra och när ska man liksom, ja, hur gör man? Och då tänker jag, det pratar man knappt om hur svårt det måste vara att stå på golvet i biblioteket. Och, också, och då tror jag att man backar några gånger för mycket. Jag måste säga det, jag tror det. Och inte värnar varandras eller säger till eller tar ett samtal. Alltså nu menar jag inte ta ett samtal som lärare som rycker undan utan på lika nivå så gott det går. Frågor från telefonen? Samlings- medieurvalsfrågor. Alltså om vi ger sånt här kluster som Göta och alla biblioteken väljer att välja bort samma bok. Hur ska vi förhålla oss till det? Och sen också, vad säger vi, vad går gränsen till såna här våldsamma tv-spel? Apropå det här med barn och skydda från viss information och så vidare. Så det var två sådana frågor. Sen har jag en annan fråga sen också som är lite intressant. Ska vi låta Göta bibliotekens representant svara på det? Ja, det är jättepraktiskt. Ja, nu har jag ju i och för sig samarbete nere i dina trakter också. Det är inte Göta, så att det är jättebra.
Nej, men jag tänker att det är samma här. Alltså, det är svårt att ge ett konkret svar, men jag tänker att det är viktigt att vi har en pågående diskussion och att vi kanske inte blir för samstämmiga i allt, utan att det är bra att det är flera olika personer som köper in. Att det inte är en person som sitter och köper in allt teater och gör alla bedömningar. För då kan det bli lätt efter den personens tycke och smak. Men när det är många olika personer som köper in, garanterar det också förhoppningsvis att det blir lite mer av en spridning, tänker jag. När det gäller de våldsamma tv-spelen så tänker jag så här, att det är, vi måste hålla koll på liksom egentligen de allmänna censurreglerna. Där vi har liksom det här med förhandsprövningen av biofilm, och liksom där har skett ganska stora förändringar i hela det regelverket kring liksom hur man åldersbestämmer filmer och sådana saker. Jag tror att vi faktiskt kan ha lite vägledning utifrån det perspektivet, att liksom fundera över hur man ska jobba med det och också kika på hur Statens medieråd pratar om att tiden är förbi där man kan skydda barnen genom att införa olika typer av censur och spärrar och regler och sånt där. För det finns ett sånt enormt flöde av information, spel, internet och vad det nu kan vara. Och liksom, om det här svenskan och internet, vad är det, 80% av treåringarna har en smartphone? Nej, inte riktigt, men nästintill. Och att det handlar snarare om att liksom rusta barnet med egen förmåga att förstå vad man tar del av och liksom det. Så det där tror jag att vi behöver, det där tror jag är en viktigare aspekt än att tro att man kan. Ja, det är ju inte så liksom att barn kommer att låta bli att drabbas av våldsamma spel om vi liksom inte har dem på biblioteket. Det tror jag de kommer att komma åt i alla fall. Men det är en känslig fråga, alltså hur man ska förhålla sig till det. Och jag tänker lite grann på det du pratade om när du läste böcker för dina barn. Din man läste annorlunda och barnen ändå kan se att det är olika. Men jag tror, gud vad de lärde sig av det. Och när vi pratar om att man ska ha gemensam värdegrund och regler så på Bibeln för man ska veta vad man ska göra. Det är jättebra, men ibland är det bra att man är lite olika också. Alltså förhåller sig lite, nu säger jag inte om en lånar ut film och en inte, men ja, på en viss nivå. Just det, är mycket intressanta frågor som dyker upp. Om jag får kommentera den här sista frågan här. Vad gör vi om ingen inom Göta biblioteken har köpt en titel? Och så får vi en fråga på den. Då tar vi naturligtvis upp den och pratar om den. Och så när det dyker upp, och lika som det kommer våldsamma spel. Det finns en väldigt duktig mediegrupp inom Göta biblioteken som består av några bibliotekschefer och några mediebibliotekarier. Och då kan man vända sig till dem och ställa frågan att nu har vi fått beställning på den här titeln. Vi har svårt att förhålla oss till det. Hur ska vi göra med den här? Och då kan de få ta den diskussionen. Det är jättebra att vi kan ha det här samarbetet inom Göta. Och visst var det enkelt förut när vi hade lektörsomdömen att bara sticka i handen och ta fram så här, någon kom och ställde någon sån här obekväm fråga. Titta här, det här är en skitbok. Ja. Ja. Hade vi en fråga till i telefonen? Ja, jag vet inte, det får vi fråga arrangören om. Klockan är 15. Ja, då hinner vi inte det. Du kan ju ställa frågan och så får svaret hänga i luften då. Ja, precis. För vi har ju pratat om det här med att vi ska nå alla. Och då tycker jag att det är en intressant fråga här som har kommit. Nämligen, gör vi det? Alltså, vi når de prioriterade grupperna. Det tror vi jobbar med det. Och de traditionella biblioteksbesökarna. Men finns det grupper vi missar? Ja, det gör det. Ja, det kan vi nog vara överens om. Ja. Ja. Jag kan säga att det jag kämpar för i Helsingborg är att vi ska lossa oss från mycket lokalkostnader till att faktiskt kunna gå ut, vara mer pop-up, mer ute och röra oss i samhället. Vi kan inte låsa in oss i våra egna lokaler längre. Och det blir mer personal. Det blir jättesnyggt att avsluta, för det är ju en helt annan sån här studiedag. Hur man når grupper som vi inte når. Så det är tips till arrangören. Ja. Från vårat perspektiv så tack till er att vi har fått ytterligare tillfälle att liksom resonera kring de här frågorna för att komma liksom vidare. Och varje gång man hamnar i ett samtal och sådana här saker så känner jag att man lär sig lite till och man får en dimension till som man inte hade när man startade samtalet. Så tack så mycket för att vi har fått den möjligheten att göra det tillsammans med er. Tack. Tack.